64 sugar høy, eller 63 20, en pasient får en næringsløsning gjennom dropp. Efter x minutter återstår y milliliter av løsningen der y er like med 200 minus 2x. Y er like med 200 minus 2x. Hva sier den? X er minutter, så den minskar 2 millimeter milliliter per minut. Og det er 200 milliliter från början, betyder det. Så har vi A. Hur många minuter räcker lösningen? Alltså när det finns inga lösningen alls. Det betyder Y är lika med 0. Så har vi 200. Så tar vi 2X är lika med 0. Så adderar vi båda element 2X. Så har vi, den här är 0, så har vi 2x är lika med 200. Jag bytte bara platsen. Så dividerar vi med 2, dividerar vi med 2. Så får vi x är lika med 100 minuter. Så när det är 100 minuter, då är inga droppar mer. Inga lösningar mer. Ingen lösning. B. Hur många droppar får patient per minut? Därför att 1 milliliter är lika med 20 droppar. Och vi har 2 milliliter ju. Den droppar 2 milliliter per minut. Så det betyder att det är 2 milliliter per minut. Det måste vara 40 droppar. Den får, patienten får 40 droppar per minut. C, nej det finns ingen C. Ja, 40 droppar per minut.